Ett bostadskvarter förvandlat till grus och spillror. Här bodde människor som hamnade mitt i stridslinjen när ett av världens just nu mest intensiva militärslag håller på att avgöras. Döda kroppar grävs fram ur ruinerna i denna tragedi som enligt trovärdiga lokala källor resulterat i mellan 130 och 200 civila dödsoffer. Några av dem begravdes idag och bland släktingar och grannar växer ett oroväckande missnöje med koalitionens insats. والجانب الامريكي الكل ياكدون انه معركه سهله مما ادى الى ان الناس تطمئن ما تترك بيوتها فكان ليس تحريرا بل تدمير. Att återta Mosul där närmare en halv miljon civila bor kvar under IS är en militärlogistisk mardröm. Terrorgruppen har grävt ner sig och använder systematiskt invånarna som mänskliga sköldar. Terroristerna visar noll respekt för krigets lagar. Det gör det svårt för den USA-ledda koalitionen som från luften försöker pricka IS-bombfabriker och stridsvagnar. Men där man också, som i alla krig, träffar oskyldiga civila som inte kunnat fly. USA bekräftade ikväll att den aktuella platsen i stadsdelen Al-Jadida angripits och att man nu utreder händelsen. Hur många civila totalt som mist livet i koalitionens bombanfall i Irak och Syrien vet ingen. Men enligt organisationen Air Wars hävdas att cirka 2500 civila dödsoffer har rapporterats, men siffran är obekräftad.